Ja, hej, det var backbandet. Vi ska väl fortsätta att släta till lite på gården här innan det blir vinter. Så det går att komma fram och se lite mer städat ut. Lite svacka här.
gamla kabeln som gick upp till hönshuset som står där uppe i buskarna. Thank you.
tycker jag det får vara. Nu är det ju lite skit som ska bort här efter. Jag har ju haft sonen och vi har i alla fall städat efter garageväggen. Så nu ska vi ta det här på den här sidan. Gamla snöskotrar som har växt in och allt möjligt. Men vi fortsätter med det där lilla gruset som är kvar där borta. Sätter jag på. Jag har ju en sladd efter den lilla trädgårdstraktorn och åker vi runt. Så blir det nog så det blir duga. Så nu får vi. Det fattas ju lite här. Så vi måste ha hit ett last till. Så vi kommer ner här igen den på. Lanten och container. Och vill ni se mer av sånt där, då klickar ni som vanligt ner i högra hörnet så kommer det notiser när det kommer nya filmer. Ha det bra så länge. Hej.